Vi kollade upp liksom lite statistik. Och när vi kollar tillbaka, inte bara i år, inte bara förra året, inte bara tre år, utan alltså flera år tillbaka, senaste fem åren, så finns det ingen mamma i Sverige som har varit yngre än du. Är inte det lite läckert? Jo, det är sjukt när man tänker på det. Visste du om det här innan vi kontaktade dig? Det måste du ha gjort. Ja, på ett ungefär visste jag att jag var någon av de första i alla fall, eller yngsta. Ja, nu knackar det på dörren. Är det någon som vill... träffa mamma. Oj. Hej Oliver. Vem är det där? Oliver, vem är det? Mamma. Det är mamma. Hur gammal är Oliver då? Hur gammal är Oliver? Kan du räkna? Få. Det är två år Oliver. Har han en... Oj, nu gör han slängkyss här till mormor. Han gör Nej, gör han slängkyss just nu? Men det var Oliver. Kan du göra så till Mauri då? Kan du göra pussar? Vad känner du nu när du sitter här med honom och tittar på honom? Jag är ju överlycklig. Alltså det är det bästa som har hänt mig. Det är liksom, ja, det finns inga ord som beskriver hur glad jag är över att ha han. Ja. Även fast det blev som det blev liksom. Ja. Berätta nu igen. Hur gammal var jag var 14 och ungefär en och en halv månad efter skulle jag fylla 15, så att jag var ju 14 år. Du var 14 år när du blev gravid eller när du födde precis. Honom? Ja, precis. Både när jag var gravid och när jag födde honom. Okej. Du var okej. Okay. Jag märkte att jag var gravid i vecka 22. Det är sent. Ja, så jag kunde inte göra abort. Så jag gick ju nästan ett halvår utan att veta att jag var gravid. Otroligt. Ja. Och det är bara en 14 år gammal person som ska ta emot det här beskedet. Det är det som gör mig ännu räddare, eller vad man ska säga. Att jag är liksom bara ett barn. Aha. Alltså, hur ska jag klara det? Alltså, ja. Men det måste vara så speciellt att liksom... Att när de andra i skolan liksom åker till skolan och pluggar och så. Och du... Liksom har en son du ska lämna på dagis innan. Ja, det blir ju en omställning kan man säga. Ja. Väldigt stor omställning. Hur reagerar andra på att du är Sveriges yngsta mamma? Det är väldigt olika. Det började med att när jag skulle lämna Oliver på förskolan för första gången. Då började det liksom... Är du... Förvirring, ska du gå här eller din son? Ja, eller men vem? Typ... Förlåt, så många skämt på att du är ung hela tiden, förlåt. Det gör inget. Och sen första föräldramötet, alla stirrade, typ. Åh, jävlar ja. Ja, alla liksom, barns mamma var snittet över 30, kommer jag där snittet på 15, liksom. Och sen vet jag, när Jakob lämnade han en gång, så sa hon liksom, det hon sagt till mig också, bara, nu kommer stora syster och storebror och hämtar. Och det blir så här, vad svarar man liksom? Ska man bara, nej jag är mamma. Då är det ju de som skäms för att de har sagt fel. Ja. Eller ska man bara skita i det och bara, ja, jag är väl din syster och liksom. Hur, finns det folk som liksom, känner du att folk, förutom de här missuppfattningarna, kan folk bli liksom dömande på något nej. Sätt? Nej, det tycker jag verkligen inte. Nej. Inte mot mig i alla fall. Ja, men sen, berätta då, vad var det som hände? Du får vara precis så detaljerad du själv vill. Nej, men det var... Vi blev ju tillsammans precis innan jag blev 14. Och jag du, var den här, du och pappan till Oliver? Ja, pappan till Oliver blev ju tillsammans då nästan precis innan jag fyllde 14. När du fortfarande var 13? Ja, så jag gick ju inte på några preventivmedel för jag tänkte att det behöver jag inte. Nej. Och sen var jag och mamma utomlands i september 2019. Och då vet jag att då mådde jag inte bra. Jag tänkte ju liksom inte ett steg längre. Men sen har jag liksom inte haft några mer symptom. Det är därför jag inte har märkt det. För att jag har mått så bra. Och min mage har inte synts någonting nästan. Men i september känner du av de första symptomen utan att veta precis. Om det? Precis, ja. Just det. Och då har du förmodligen blivit gravid någon gång under sommaren. Ja. Och sen fortsätter det? Du går i skolan? Ja. Ja, går i klass? Åttan. Du går i åttan? Eller, ja, det blir det. Ja, åttan. Du går i åttan. Vad gör du? Berätta om din... Var det liksom att du gick runt och liksom kanske smygrökte? Nej, ingen sånt? Nej. Så jag har aldrig hållit på med. Är det lite för att din mamma är fortfarande, alltså sitter i rummet bredvid? Som nej, du säger det kan jag erkänna själv att det har jag aldrig gjort. Vad är det busigaste du har gjort? Liksom Elin i åttan. Vad är det...
Vad är det mest? Ja, jag vet inte. Jag gjorde inte så busiga saker. Jag drack energidryck fast jag inte fick. Oh, nu kommer det fram. Ja, kommer det fram. Det är så konstigt tanke med någon som är gravid. Ja. Att en person som är gravid har problemet att den måste smyga med att dricka energidryck för annars blir mamma arg. Ja. Förstår du vad jag menar? Och samtidigt var det liksom ett barn i barnugnsmaskinen där inne. Men hur gammal är pappa? Har du? Men innan vi fortsätter, Majsan, så ska vi säga... Det är tuffa tider. Det är tuffa ekonomiska tider. Ja, det är slut på kontot. Och i ditt huvud på hjärnceller. På tal om det. På tal om det så är vi alltså sponsrade av Anyfin, som ju är en ovanligt smart liten ekonomiapp som hjälper dig att spara pengar. Eller hur, Majsan? Ja. Det kan vara lite pusslande att få ekonomin att gå ihop, men det finns hopp. Och hoppet stavas Anyfin. Och det Anyfin gör är att de sänker räntan på dina lån och krediter. Och det många inte vet, Majsan, jag tittar på dig nu, är att Anyfin i snitt sänker räntan med 48%. Och de pengarna kan man ju då lägga på någonting roligt, eller spara, eller göra vad man vill med. De hjälper en att få liksom överblick på sin ekonomi med fasta utgifter, till exempel om man har tv-abonnemang. Ja, då får du den lilla överblicken i appen. De hjälper mig, de hjälper dig, de hjälper Majsan. Pengar på kund. Så gör så här, ladda ner appen, skicka in en ansökan och se om du kan få en sänkt ränta. Det är helt gratis. Tack Anyfin. Tack Anyfin. Tack Anyfin. Hur gammal är pappa? Han är 03, så han fyller 20 nästa år. Han är 2 år äldre. Mm. Okej. Jag antar att det var ju långt ifrån planerat att det skulle bli gravida. Mm. Hur såg vardagen ut den här hösten när 14-åriga Elin var gravid utan att veta om det? Ja, jag gick till bussen varje morgon, åkte buss till skolan, var i skolan. Var du en plugghäst eller mer liksom någon som satt bak och kastade pappersflygplan? Mer plugghäst då. Du var en duktig... Fast jag har dyslexi, så jag har ändå haft det svårt i skolan nästan varje år. Fattar. Ja. Men du har kämpat liksom? Ja. Ja. Och på rasterna, vad gjorde Elin då? Har en bästa kompis som heter Frida, min allra bästa vän. Ja. Har varit kompis med henne sedan i 7:an och vi har varit från den dagen vi blev kompisar. Så vi hängde varje rast, det var bara vi två och det är fortfarande bara vi två. Varför är det så ofta så bland tjejer att de har en riktig bästis i skolan som de hänger med? Att de är så tajta? Jag vet inte. Är det inte för att man har samma intressen och man är samma? Jag och Frida är jättelika. Jag vet, men jag ser det inte lika ofta bland män. Nej. Tjejer har, det är nästan som att man har ett förhållande. Liksom. Man är så nära varandra. Ja, så är det. Så såg vardagen ut. Mm. Hur märker du av första gången att något är knasigt? Jag märkte ju inte av någonting den här perioden. Nej. Men jag kommer ihåg, jag var hemma en dag. Mamma kommer hem på sin lunch och frågar hur sen min mens har varit. Och jag hade så här oregelbunden mens. Jag hade inte mens ibland kunde ta flera månader och veckor. Så jag bara, ja, det var väl ungefär 2 månader sen. Hon bara, ja, kanske ska jag kolla upp det där. Jag bara, men det behöver väl inte göra. Det är inget fel med det. Hon bara, jo Elin, jag köper ett så här test till dig när jag har slutat. Gravidtest? Ja. Oj, och du har inte märkt någonting på magen? Det är ingen skillnad? Jag har inte märkt någonting. Och du är 22 veckor in typ? Ja. Oj, jävlar. Ja, det är sjukt. Det är riktigt sjukt. Ja. Och liksom gränsen för abort i Sverige är ju 18, ja, va? Och 18 i värsta till fall... 22 så får man ju skicka in papper. Mm, just det. Och det var så de sa att vi skulle göra, men de sa att de där papperna kommer ta lång tid innan ni får dem och då kommer det gå in i flera veckor och då kommer det inte... Just det, ja. Varför? Där kommer hon nu. Ja, mammas mage här. Det var ju mammas mage där, var du? Hallå? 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 Mamma? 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 Ja, du är ungefär lika gammal som... Hallå? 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 Hej du? Ja, du. Hej du. Ja, men i alla fall. Och sen så tvingade hon mig, så jag tog ju det där testet. Och då var det ju positivt. Och då var det bara att sätta sig i bilen och åka raka vägen upp till Falun på
barnavdelningen, eller jag vet inte vilken avdelning, men ja. Vad säger de där då? Vad får du för besked? Vi fick komma in väldigt snabbt och så fick jag göra både vaginalt och ultraljud på magen. Ja. Och så sa hon bara, jag tror att det är väldigt långt gången i den här graviditeten. Du är i vecka 22 plus 6 eller vad det är. Så 22 kan... plus 6? Ja, man räknar ju först veckor och sen plus dagar. Så jag var inne ja. Nästan vecka 23. Och i den stunden så inser väl du? Ja. Jag ska bli mamma. Ja. Och jag vet, jag grät. Kommer jag ihåg att jag gjorde. Jag var liksom i chock. Jag fattade ingenting. Alltså jag ska bli mamma. Jag ska föda ut ett barn. Jag ska liksom ta hand om någon. Alltså det är så sjukt. Ja. Tanke liksom. Ja. Och så tänkte jag bara, vad kommer alla säga nu? Alltså vad kommer hända? Och så pratade vi om det i bilen och sa att nej, vi måste göra det bästa av den här situationen. Jag kommer hjälpa dig, sa mamma. Liksom. Om du hade varit i vecka 18, mm. vilket beslut tror du att du hade tagit då? Då hade jag gjort nog abort. Du hade det? Ja. Det var första tanken, liksom. Ja. Mm. Vilket är hemskt att säga nu, men man visste ju inte hur jag skulle klara av det. Alltså, det är liksom väldigt stort att få ett barn när man är 14. Oh. Och så kommer jag ihåg att när vi var uppe i Falun så skrev jag till min kompis Frida då. Mm. Bara skrev på Snap, jag är gravid. Hon bara nej, på du... På Snap också. Ja. När började du se att du blev gravid sen? Precis efter jag fick reda på det. Det var som att då plötsligt kunde man se, ja. Men vänta nu, just det. Ja. Och sen då i de där veckorna så började ju sparkarna i magen. Så att det var ju bara någon vecka efter så kände jag ju hur han började sparka i magen. Så det blev ju verkligt på en gång. Gick du då i skolan ja. Med en stor mage? Ja. I klass 8? Ja. Det gjorde jag. Oh shit. Ja. Det måste ha sett märkligt ut på skolgården. Ja, jag kommer ihåg för att jag gick ut med det när jag var gravid. Det var ju på jullovet. Jag skrev ut det på Snapchat. Klart du gjorde. Jag är gravid så alla vet. För att jag vill inte att det ska gå någon rykten om. Alltså andra ska få höra det från andra. Utan att jag vill att folk ska veta att det kommer från mig. Eftersom att det handlar om mig. Aha. När jag kom tillbaka till skolan efter jullovet. Då var det liksom blickar här och där. Och det var liksom folk som bara stod och liksom viskade så här i hörnen. Och ja, det var inte jättekul kan jag säga. Det var inte det? Nej. Nej. Var folk elaka liksom? Aldrig, de har ju aldrig kommit fram till mig och sagt något elakt. Men jag har ju hört från andra kompisar att de har snackat liksom. Och du är bara 14 år, då vill man ju inte sticka ut i skolan. Nej. Det är det sista man vill. Ja, gud ja. Det var, alltså jag var livrädd när jag kom till skolan kan jag säga. Ja. Du stack liksom ut bokstavligt. Ja. Det stack ut saker. Ja, det stack ut. Ja. Och hur reagerade pappan på det här beskedet? Ja, han blev typ som mig. Alltså... Har ni liksom träffats? Ni fortfarande in? Vi är inte tillsammans. Nej, nu. Precis. Men nej. Vi har kontakt, absolut. Ja. Och vi har ju han varannan vecka. Han är varannan vecka, ja. Pappa. Hade man kunnat ringa honom och bara fråga honom något snabbt? Jag blir så nyfiken på att bara höra hur han resonerade kring det här. Ja. Hallå? Hej Jakob, det är Mauri här. Jag sitter och intervjuar Elin här i en podd. Okej. Okay. Hon har just berättat historien om hur hon blev gravid som 14-åring. Känner du till den historien? Ja. Hur var det för dig att få beskedet att du skulle bli pappa? Du var ju bara 15-16 år. Ja, det var lite läskigt. Det var lite läskigt. Ja. Jag fattar. Hur var det och sen att bli pappa som så ung? Coolt, ska jag säga. Ja. Jag uppskattar män som liksom bara... Du säger det absolut mest nödvändiga. Ja. Inga onödigt tjafs. Nej. Är han alltid så här tydlig och ja. Han är det? Ja. Ja. Hur skulle du beskriva Elin som mamma? Elin? Ja. Hon är grym. Hon är det va? Mm. Hon är Sveriges yngsta mamma och ändå så bra på det. Mm. Ja. Ja. Du, vet du vad? Det är en ren dröm att intervjua dig, Jakob.
Det är en ren dröm att intervjua dig. Förlåt att vi ringde så och överrumplade dig så här. Det var inte meningen. Nej, det är bra. Men du har en väldigt, väldigt gullig son i alla fall. Ja. Ha det bäst, Jakob. Hej. Men han beskrev dig som en grym mamma. Mm, det säger han ganska ofta. Han gör det? Ja. Det var ju trevligt av honom. Ja. Och vilken bra mamma du verkar vara. Ja. Tack. Vilken tur att det blev så här. Ja. Och att just du blev Sveriges yngsta mamma. Ja, det är kul. Men okej, okay, men vi åker vidare fram i historien. Mm. För sen kommer ju liksom dagen då Oliver ska födas. Ja. Jag kommer ihåg att jag skulle till skolan. Ja, du skulle till skolan den dagen. Nej, men vad i helvete? Till klass 8. Klass 8 skulle ha lite geografi. Ja. Ja, lite, ja. Precis så. På morgonen så vaknade jag upp att det bara är lite blött. Jag bara, hoppsan. tänkte jag. Kvack. Ja. Så att, jag ringer eller skriver till Frida på Snap att mitt vatten har gått. På Snap. Ja. Ja, och så skriver jag att mitt vatten är gott, så jag måste åka och föda. Hon bara, men gud, typ. Så konstig konversation mellan två 14-åringar på Snap. Mitt vatten är gott. Okej. Okay. Ja, jag skulle ju till skolan då, men då var det inte så. Nej, du fick du ledigt, lät om dig. De accepterade frånvaron. Ja. Ja. Så jag åkte upp till Falun med mamma och Olvers pappa. Ja. Och sen födde vi ut han. Mest du faktiskt. Ja, mest jag. Inte faktiskt. Mycket som Jakob hjälpte till där. Nej. Hur var det? Hur var det? Det var det bästa jag gjort. Va? Ja. Var det inte jättejobbigt? Nej, inte som alla säger. Alltså efter en period efter jag fick reda på att jag var gravid så var jag bara taggad på förlossningen. Alltså jag tycker det skulle bli jättekul liksom. Aha. Ja, alltså det var det bästa jag varit med om. Va? Om det var som den förlossningen hade gjort om det 100 gånger. Vad var det som var så jävla bra? Förutom uppenbart att det kom ut ett barn. Men det känns som att det är ju jätteont. Du är också så himla liten här. Ja, men jag tyckte inte att det gjorde så ont. Alltså det är sjukt att säga, men jag tyckte inte det. Men okej, så det var bara en härlig dag. Ja, men jag tror att vissa tjejer kanske kan fjäska. Alltså vissa tjejer tar i lite. Ja, jag tror det. Så farligt är det inte. Nej. Och hur var det att se Oliver första gången? Ja, det var sjukt. Alltså, jag födde ut ett barn. Jag kan inte fatta det. Alltså, det var jättesjukt. Där ligger jag med benen upp i vädret och föder ut en unge. Liksom, och sen ligger han liksom på mitt bröst. Och det är mitt barn. Alltså, han kommer ut från mig. Ja, vilka var där då? Vilka var det? Mamma och Olvers pappa. Och sen åker ni hem med ett barn. Mm. Du och Olvers pappa, ni är föräldrar. Mm. Vilken jävla grej, alltså. Ja. Hur länge fick du frånvaro från skolan? Jag antar att de inte riktigt har en standard för sånt här. Nej, det var ju så att precis innan han kom så har man ju påsklov. Nej, vi hade praovecka. Nej, det är bara roligt. Och jag tänkte att ni hade praovecka den dagen han föddes. Det var ändå väl-timat då. Ja, men då på den praoveckan så går jag alla ut på praktik och har sådär. Men jag jobbade klart med skoluppgifter. Just det. Så att jag klarade ju hela 8:an på den veckan då, eftersom att det är bara i maj och då gör man ju inte så mycket ändå i skolan. Okej. Okay. Så att när han föddes ut så var jag ju hemma hela tiden. Hur lägger man upp det? Kör man alltså bara så att titta ner och bara vänta nu, just det, ni bodde ju fortfarande båda hemma. Mm. Kör man en varannan vecka princip eller vad gör man? Då var vi ju tillsammans fortfarande. Ja, men vart bodde ni? Vi bodde hemma hos mig. Ni Jakob bodde hos dig? Flyttade, Olvers pappa flyttade till mig. Så han bodde ju hos mig. Okej. Okay. Okej. Det var ju bra gjort. Ja. Gud, han låter så klok och rimlig för att vara typ 15-16 år. Ja. Alltså att han tar bra beslut och sånt, eller? Ja, jo. Ja. Du inte? Och under den här tiden så måste ju du på något sätt gå från att vara en 14-åring som smygdricker energidryck och snappar med kompisar till att vara mamma. Ja. Hur var den omställningen? Väldigt stor. Alltså jag hade ett litet barn jag ska ta hand om. Alltså, ja, det är sjukt. Det är sjukt. Ja. Och sen började du skolan igen när Oliver är typ 3 månader eller någonting. Ja. Ja. Tar man med honom till skolan? Finns det en lösning för det? Eller hur funkar det? Jag pratade ju väldigt mycket med skolan.
Och de gjorde, och vi, det var ju corona då. Så vi hade väldigt mycket distans. Så att jag satt ju hemma med min dator och Oliver i famnen liksom, och var med på lektionerna på datorn. Ja, du livestreamade de lektionerna typ. Eller vadå? Ja, på Teams heter det. Väl-timat ändå. Mm. Och okay. Mamma har ju eget företag, resebolag. Aha. Och det gick ju inte jättebra under corona eftersom att inte många reste. Så hon var ju hemma ganska mycket, så jag gick okay. ut hela nian med väldigt, eller godkända betyg. Väldigt godkända tyckte jag det var för att säga. Nej. Väldigt godkända. Nej. Vad hade du för betyg i nian? Efter att ha varit liksom mamma också. Det låter som ett det är liksom dubbeljobb. Ja, där. Var det liksom, snittade du ett C? Nej, inte så mycket. Inte så mycket. Tänk bara, jag har dyslexi också. Ja, jag fattar. Mm. Och ett barn. Och ett barn. Två saker som ändå försvårar lite i skolan. Ja. Får jag säga. Men alltså, ditt liv och dina kompisars liv måste se lite olika ut. Mm, ja, det kan man säga. Det kan man säga. Ja. Folk är liksom ute och festar och åker runt med sina epor och allting. Oh. Och där ligger jag hemma och nattar barn liksom. Det är lite skillnad. Ja. Vad är de bästa sakerna med att bli mamma så tidigt? Att jag och Oliver kommer nästan ha som en bästa vänrelation. Ja, ni är typ lika gamla. Ja, det skiljer ju liksom 14 år. 15 blir det. Så det kommer bli som bästa vänner. Alltså jag tror att vi kommer komma varandra väldigt nära. För att jag menar, i de flesta fallen skulle ju du, om man tänker på era åldrar, varit hans stora syster. Ja. Vad är det sämsta med att bli mamma så tidigt? Att man, nej det skulle jag väl ändå inte säga, att man missar mycket av sin barn eller så här uppväxt. Men jag kan ju göra, alltså jag tar ju med Oliver på grejer ändå. Och jag har ju han varannan vecka, så de helgerna jag inte har han så hittar jag ju på det jag vill. Liksom. Så att det är nästan ingenting som egentligen förstör det. Nej. På det sättet som vi har just nu. Men lite måste du ändå ha liksom missat av de där åren där man kan få göra lite vad man vill, där man kan få göra fel, där man kan få... Ja, gud ja. Hur tror du att det påverkar dig? Inte så mycket. Nej. För att jag är inte en sån stökig tjej liksom, som går och smygröker. Nej. Dricker bara energidryck liksom. Kommer du liksom ha då istället några år när du är liksom 28-29 där du springer tillbaka till skolan och gör hyss och dricker energidryck bara för att kompensera för det du aldrig fick uppleva? Nej, det tror jag inte riktigt. Dricker du fortfarande energidryck i smyg? Inte i smyg längre. Nu är du vuxen nog. själv. Men mamma tycker inte om det, att jag dricker det. Hon gör inte det? Nej. Förstår hon vidden av hur mycket lemonade det blir? Nej. Hon gör inte det. Hoppas hon inte får reda på det här nu. Jag lovar att inte säga det till din mamma när det kommer. Bra. Många tänker kanske att liksom livet på något sätt tar slut när man får barn på ett sätt. Och särskilt när man får det när man är 14. Ja, gud ja. Hur sant är det? Det är inte så sant. Alltså jag gör ju hur mycket saker som helst med Oliver. Jag tar ju med honom på det mesta liksom. Är det kanske att livet började för dig? Egentligen. Ja, men nästan så. Eftersom att man börjar det föräldralivet så tidigt liksom. Och lever du ett klassiskt 17-åringsliv nu? Ja, det skulle jag säga. Jag går till skolan, åker hem med kompisar ibland. Har du liksom druckit dina första sippar alkohol? Alltså ja. Sådana grejer. Det får inte... Jo, det får. Okej. De första dropparna har, okej. Okay. Så du liksom, du lever ändå varannan vecka det här livet ändå som en 17-årig vanligtvis gör. Ja, gud ja. Och det är det jag tycker ändå är härligt, för då mister man liksom inte de här ungdomsåren heller. Är det bästa som har hänt dig? Gud ja. Aha. Alltså det är verkligen det. Hej! Cool. Vi har pratat lite om dig här nu en stund. Oliver? Hallå? Oj! Hallå? Och vi brukar alltid avsluta den här podden med ett litet tal till nationen. Ja. Där jag tänker att du ska få sätta på dig hörlurar. Ja. Och så får du helt enkelt säga vad du vill till Sverige. Som Sveriges yngsta mamma. Får jag tänka ett tag? Är du redo? Ja. Rulla nationalsången. Jag vill bara tacka alla som har hjälpt mig. Alla lärare som har stöttat mig. Alla kompisar. Alla mina föräldrar. Och tack för att jag fick komma hit. Det har varit jätteroligt. Och nu vill jag bara att hela Sverige ska få se att jag är världens yngsta mamma. Ja,
till världens mest underbara son. Ja. Oliver, tack för att du var med i Toppat i Sverige. Mycket. Sveriges yngsta mamma Elin Karl. Oliver, din mamma höll just ett tal till nationen. Hon vill visa dig för Sverige.